Vem är Barbro Ekenberg? Jag lärde känna Barbro när jag gick en grundkurs i agility med min förra border collie. Då var det agility för 100% som gällde för Barbro. Men för några år sedan slutade hon med agilityn och började utbilda sig inom specialsök. Och nu är det specialsök för 100% som gäller. Barbro gör liksom ingenting halvdant utan går all in när hon bestämmer sig för något. Det ska bli spännande att höra henne berätta mer om sig själv, sina hundar och framförallt om specialsök. Välkommen till Digging to Dogs! Specialsök är ett samlingsbegrepp för hundens arbete att söka efter och markera olika dofter. Det kan vara allt från narkotika och sprängmedel till vägglöss och kantareller. Det vanligaste ämnet man tränar att söka efter är röd Kong Classic. Inte hela kongen då, utan små bitar av den. Det är vad hunden extra ska söka efter i det här programmet. Välkommen till Digging to Dogs, Barbro! Tack, och det är väl kanske jag som ska säga välkommen till Vadstena slott. Tack snälla! Det här är väldigt spännande. Berätta lite, var befinner vi oss? Vi befinner oss på Vadstena slott som är ett renässansslott som är byggt av Gustav Vasa. 1545 stod det klart. Efter det så har det bott till och från kungar här. Alla kungar som har varit till någonstans mitten på 1700-talet har bott här under någon period av sitt liv. De flyttade ju omkring en del. Vad hände sen då? Vad blev det av Sen fick jag mitt ekonomikontor där. Okej, så det är så länge sedan alltså? Ja, exakt. Nej, jag tror faktiskt att det varit, om jag minns rätt så har det nog varit ett förvaringsutrymme för säd och sådana saker under perioder. Det har ju varit nerrivet en del av byggnaden bortåt det hållet, en del av väggarna runt borggården som är uppbyggda igen enligt gammal ritning då. Ja, det är otroligt fascinerande miljö här. Ja. Det finns många rum i slottet att välja bland när vi ska låta extra börja söka. Vi börjar med att studera den markering Barbro valt som talar om för henne att extra hittat det hon söker. Du har ju sittmarkering på extra. Ja. Vad tycker du är fördelen med att ha sitt- eller liggmarkering kontra nosfrys? Ja. Det här är ju en sittmarkering som är i kombination med nosfrys då. Varför jag valde det med extra, det var för att med Vilko som min äldre hund, han har ju väldigt bra markeringar i sig, tydliga, men om jag har en hög gömma, typ om vi skulle ha en här uppe och han inte når fram, då kan han ju inte vara så här tydlig eftersom inte han har något sitt eller ligg utan han har valfri position. Så jag har ju dragit på mig ett antal felmarkeringar i min nosework-historia när han bara kanske går upp och undersöker en hög sak. Och så kan det ibland vara svårt att se skillnad på, markerar han där uppe eller är det bara en undersökning? Det ska man ju inte skylla på honom utan det är ju en felmarkering jag får ta på mig för att jag kanske är lite stressad i tävlingsmomentet och där man snabbt lär sig en markering. Men då tänkte jag, då vill jag ha på nästa hund, det vill säga extra, då vill jag att hon ska ha en handling till som ger en slutkläm, hon visar verkligen att jag har gått upp och undersökt
Men sen som en sluthandling sätter hon sig och talar om för mig, det här är en markering. Och jag vet ju inte om jag kommer ångra det sen någon gång, men det känns som att hade jag haft den på Wilko så hade jag haft några färre felmarkeringar i min karriär. Ja. Så därför försöker jag med det här med extra nu då. Och en ren markeringsövning här då. Vi har ställt en hel kong där uppe. Och jag kommer släppa upp henne och så hon får leta rätt på den, vilket självklart inte är så svårt. Och då vet vi ju inte om hon kommer hoppa upp här, så ställa sig på bakbenen här, konstatera att det är en kong där, sätta sig ner. Eller om hon hoppar upp och sätter sig i fönstret. Det får vi se vilken väg hon tar dit. Här. Extra. Se. Leta. Bra tjejer, vad duktig du var nu. Men du, kan du berätta lite om din bakgrund i hundvärlden? Ja, för ungefär 20 år sedan så bestämde jag mig för att nu är jag less på det här med min häst. Inte jag var less, men jag tyckte att det kostade väldigt mycket pengar att ha den här hästen om man var väldigt bunden. Så då bestämde jag mig för att jag lånar ut min häst till en yngre tjej som skulle börja med stor häst då. Så. Och då köpte jag, eller hade i samband med det köpt, inte min första hund, men min första hund som jag gjorde någonting med. Jag hade haft hundar innan, men som bara fick vara sådär som de flesta svenssonhundar är. Och då dröjde det ju inte länge förrän jag upptäckte det här med agilityn. Och det här passar ju mig som gammal hoppryttare, så tyckte jag ju det här med agility låg för mig. Vad var det för hund? En Parson terrier. Vi satte igång och tränade. Jag gick för en massa dåliga instruktörer till att börja med och lärde massa fel och såna här saker. Och det har ju faktiskt lärt mig mycket av när man börjar med någonting, att man ska försöka hitta någon som faktiskt kan, så man lär rätt från början. Det blir ju så mycket bättre då än när man ska lära av sina egna misstag. Men åren rullade på. Jag hade väl ungefär 15 år aktiv agility, tävling, träning, det här som man brukar kalla living for agility. Det var verkligen där man tävlade varje helg, man hade alla sina vänner inom agilityn, tränade, gick kurser. Det var det handlade om för oss alla. En stor härlig familj som jag saknar väldigt mycket. Det förstår jag. Ja, men sen började ju jag då få... jag hade skador jämt, gammal tant som skulle springa. Och jag vilade lite grann och trodde att nu går det nog igen. Och sen sprang jag och försökte accelerera och sen gick ju de där musklerna sönder igen. Så jag fick ju någonstans bestämma mig för att nej, nu måste jag ta en ordentlig break här. Minst 3 månader var en läkare som sa till mig, så måste du vara helt lugn, inte springa någonting. Vilket innebar att jag fick stryka mig från det årets SM som jag var kvalad till. Men jag tyckte att nej, det är det värt, för att jag måste ju ändå bli frisk. Men under den här perioden jag gick där och inte körde agility, så drog jag igång och började träna lite mer nosework. Det här var ju innan noseworken var officiellt. Men jag började träna det och en av mina hundar visade sig vara en riktig stjärna där. Och när jag hade kommit igång där och gjorde annat och månaderna gick med min vila där,
så kom jag faktiskt på, nej, jag är klar med agilityn. Nu är det dags att bryta och göra någonting annat. Det var en jättestor sorg att lämna det, eftersom det var inte bara någonting utan det var ett helt liv. Men jag gick vidare med det i alla fall och hamnade då i Nosework-träsket. Vad har du för hundar idag då? Ja, jag har min äldsta hund är Loppan som är 11 år och som var min stora agility-stjärna. En väldigt liten border collie som alla gamlingar antagligen känner till inom agilityn. Hon var ju alldeles för bra för mig, men vi hade jätteroligt ihop, hon och jag. Så hon är kvar, även om hon är gammal och grå idag och ganska så stapplig i kroppen. Sedan har jag Vilko som är en border collie också, som är 8 år, fyller väl han efter jul någon gång. Honom tog jag över, han kommer från Fanny Gott. Jag fick honom som 2-åring av henne. Då hade jag ju tänkt, jag hann börja träna och tävla honom lite grann i agilityn. Jag hade ju en tredje border collie då som heter Joker, men han var ju trasig ända sedan han var liten, så jag visste ju att han skulle inte hålla. Så därför så satsade jag på att få in en hund till som var yngre än Loppan. Och sedan har jag lilla Extra nu då. Nu när jag hade slutat med agilityn så kunde jag ju köpa någon annan ras än border collie, tänkte jag. Och eftersom jag var inne på det här med nosarbete så tänkte jag att jag vill ha en spaniel, för jag har alltid velat ha det av något slag, och valde då en jaktspringer. Så det känns väldigt nytt för mig, även om hon är 1 år och 7 månader idag. Vad är den största skillnaden på att träna border collie och spaniel? Ja, båda raserna är ju avlade för arbete, så de har ju stor arbetslust och de har stor samarbetsvilja, så att där är de ju väldigt lika. Men där är väl där likheterna upphör, så att säga. Och jag känner mig faktiskt, jag vet ju inte nu med Extra, jag menar det är ju min första spaniel och jag vet ju inte om hon är en typisk spaniel eller om det är bara den individen. Men hon har ju haft en massa issues för sig som inte mina border collies har haft, så att det har varit ganska så mycket jobbigt, och det vet ju du när jag har försökt gå lydnadskurs för dig, att vi har haft problem med att vara ute om det är insekter eller löv i luften som yr, hon låser på små saker. Nu har hon i alla fall löpt sitt andra löp och det gjorde stor skillnad. Hon är mycket bättre, mycket mer sansad nu, men vi har en bra bit kvar innan väder jag tänkte att vi ska vara. Och jag hade väl kanske någonstans trott att vi skulle hunnit längre vid den här åldern. Men hon känns som en barnslig liten tjej. Men fantastiskt mysig hon. Jaha, nu är vi i köket, ser det ut som. Ja, herreköket heter faktiskt den här salen. Och vad ska du göra här? Här tänkte jag tänkte vi skulle utnyttja det här stora golvet till att träna lite marksök, eller golvsök blir det ju snarare så. Här inne. Hon är ju ganska uppspelt nu, så vi får väl se hur det går, om jag kan få henne lugn och i sökarbete. Har du henne alltid lös? Eller Nej. har du plockat på ibland? Jag tycker det är mycket enklare att söka med henne lös, men jag kommer börja här med koppel för att hon inte ska komma in här och tänka wow, vilket stort golv att springa på och börja galoppera. Hela hennes
utbildning, eller vad man ska kalla det, som jag har haft med henne inom specialsöket, så har jag faktiskt undvikit sådana här saker där hon ska springa mycket, eftersom det ligger ju för den här lilla fröken, Spanienfröken, att springa mycket, så därför vill jag hellre träna väldigt mycket sådana saker där hon får söka finsök på ett ställe utan att använda sina ben. Mer nos än ben helt enkelt. Så du har stå på önskelistan. undvikit stora ytor kan man Ja, säga. det kan man säga. Självklart har hon gjort det ibland, men 95% av all vår träning har varit på mindre ytor. Leta. Bra, duktig, vad bra. Jag kan berätta då att det här är ganska typiskt massor. Nu börjar hon bli lite trött. Och de är ju mest vana vid att söka på saker. Så när hon börjar bli lite trött, då vill hon gärna springa in till en vägg eller där det finns några föremål att söka på. Men ja, efter omständigheterna ganska bra ändå tycker jag. Men du, det blev ju efterhand så gick ju du över mer och mer mot specialsök. Ja. Och hur kommer det sig? Och vad har du för utbildning inom specialsök? Ja, alltså jag vart ju väldigt intresserad för det kom ju då, det började skrivas om det här med specialsök och så vidare medan man höll på med noseworker. Och självklart så ville jag ju prova på det. Jag började att gå en helgkurs i specialsök. Men då gjorde jag en sån här klassisk misstag som jag märker att många gör, att om man kommer från noseworken, att man liksom tänker inte att det är något nytt man ska lära sig, utan man tror någonstans att man bygger på noseworken med det här, vilket väl är sant till en viss del, men det bästa sättet att lära sig det är att tänka, nu börjar jag med något helt nytt, det här är inte en fjärde doft i nosework, utan det är en helt annan sak. Och sedan vart jag intresserad av att gå instruktörsutbildningen. Jag är SPK-instruktör ska jag väl säga inom specialsöket. Så att min utbildning syftar ju mot det här SPKs prov. Specialsök som begrepp är ju väldigt stort, för det ska ju täcka allting som hundar söker, och nosework är ju en del, men det kan ju också vara narkotikasök eller barkborre eller alla miljoner olika saker som man kan använda hunden till att söka efter. Men min utbildning syftar just till att utbilda folk till provet, min formella utbildning, och då är jag SPK-instruktör där. Och jag är även provledare, vilket är då en fortsättningsutbildning då på, kan man säga, på instruktörsutbildningen. Och där får man då lära sig
förutom vanliga tävlingsledarsaker, där allting det här som man vanligt måste göra som tävlingsledare, så ska man ju också kunna lägga upp ett prov, man ska kunna avgöra vad som är ett bra område, man ska faktiskt kunna lägga gömmorna, även om det är domaren som är slutgiltigt ansvarig för dem. Men här jobbar ju domarna väldigt olika. När man känner en domare väl så är det en del som ger en full frihet att lägga alla gömmor och sådana saker själv. Medan andra vill ha den lilla roliga saken för sig själva. Och det är ju inte saken mindre spännande så att det är både och. Men du jobbar ju som instruktör också. Har du många egna kurser? Ja, jag har faktiskt väldigt mycket kurser jag haft sedan jag utbildade. Men jag räknar faktiskt häromdagen. Och jag tror jag redan har gjort 25 kurser. Och då menar jag sådana kurser som man går 5 eller 6 gånger. Då. Just det, fortlöpande kurser. Ja. Vad tycker du kännetecknar en duktig specialsökshund? De ska ha ett driv, de ska ha en vilja att jobba, samarbetsförmåga, självständighet, miljöfasthet, uthållighet. Och uthållighet kan ju faktiskt innebära väldigt mycket. Uthållighet, att de ska klara av att jobba länge i värme eller klara av att jobba länge utan att de får belöning, extern belöning, för man får ju inte belöna på ett prov. Alltså, du får inte ge godis eller leksak, då kan du ge social belöning om du vill. De kanske ska kunna söka väldigt länge utan att hitta. Och där, om vi då kopplar det här till specialsöket inom tjänstehundsvärlden, så för de flesta tjänstehundar så innebär ju de flesta dagarna sök utan att hitta någonting. Så då borde det inte vara så svårt att jobba upp en uthållighet för att en hund ska klara av att söka 20-30 minuter som det handlar om på ett SPK-prov. Nu har vi bytt rum igen. Var befinner vi oss nu? Nu befinner vi oss på andra våningen på slottet, där vi har en liten utställning med dräkter som kommer ifrån operan här då, som vi har fått låna, som folk får komma och titta på. Här inne tänkte jag då göra ett annat syfte med söket, nämligen att vi ska träna. Som en av de sakerna jag nämnde är också det, att det kan vara lite svårt med nya miljöer för en del hundar, och för en del hundar har det ingen betydelse. Men i det här rummet har aldrig extra varit. Så hon kommer vi se om hon tycker att det är något läskigt att gå in här, om hon klarar att söka själv. Vi ska också tänka oss att jag kommer stå vid tröskeln och släppa henne och se om hon klarar självständigt gå in och söka det här. Så jag kommer inte peka på henne att hon ska börja exempelvis där och gå runt, utan hon får göra ett eget sök och gå runt och söka. Får vi se om hon klarar det. Och sen tänkte jag då Helene skulle hjälpa mig att sätta ut en gömma. Ja. Och den har jag här. Och den är så stor. Ja, och då ser vi att det här är en av ungefär den minsta storleken man kan ha på en klass 1-gömma. Där får de ju vara 1,5 centimeter gånger 1,5 centimeter som minst. När vi kommer upp i klass 2 och klass 3 sen, då får de här kongbitarna vara hur små som helst, vilket gör att det blir mycket svårare. Men här tänker jag då att eftersom vi ska se om hon gör det här självständigt, hon kommer till en ny miljö, så vill jag göra det relativt enkelt för henne så att det inte blir jättesvårt att hitta gömman också, vilket det kanske blir. Men jag kan i alla fall försöka med genom att ta en lite större bit. Ja.
hej! Wow, vilken duktig hund! Alltså helt fantastiskt, hon gick direkt på. Ja, men här skulle vi kunna säga också att det finns en viss risk för, eftersom vi har precis satt den här gömman, så kan det faktiskt vara så att hon har spårat Helen fram. Att Helen har inte varit runt på alla dräkterna, så hon utnyttjar ju det faktumet att här känner jag att de har varit. Skulle i alla fall kunna vara så. Och sen när hon kommer fram och är nästan ända framme, då börjar det egentliga söket. Så hade vi satt den här gömman igår så hade hon antagligen fått jobba lite mer. Men jag är i alla fall jättenöjd att hon hade ju inga som helst skrupler att gå in och söka själv här. Fast det var en ny miljö. Duktig tjej. Ja. Vad är de vanligaste misstagen man gör när man börjar träna specialsök? Jag tror det är den här missriktade viljan att vara snäll mot sin hund och tror att så man vill hjälpa sin hund att hitta gömmorna. Dels så gör man massa omedvetna saker, man trampar, man vrider, man står still där man vet att man har en gömma. Och sen är man ganska ointresserad och kanske till och med ropar på hunden när den luktar intresserad på ett ställe där den inte är. Det här gör ju att hunden kommer, som får det här väldigt mycket, han kommer ju få in det här i sitt sökmönster. Att kong plus att matte trampar bakom betyder att jag ska hitta någonting. Och det här kan du ju inte göra när du gör ett blindsök på hunden, utan att den ska få sköta nosen och hitta själv. Då får man istället fundera på att jag kanske har gjort för svår gömma så att den ska bli lättare för den. Just det. Sedan har vi ett misstag till. Och det är att man svarar på hundens frågor. Ni vet, hunden söker och sen kanske den tappar intresset eller känner sig vilsen eller någonting händer. Och så tittar den på matte och undrar, vad ska vi göra nu? Och då säger matte, leta, och gör en anvisning igen. Det här är ju ett sätt att belöna att hunden frågar, att man svarar på hundens frågor. Så att när man har kommit in i det träsket så är det väldigt lätt att det beteendet ökar väldigt snabbt hos hunden. Så den tittar på matte oftare och oftare och oftare. Och sen till slut så har man en hund som inte har någon självständighet kvar. De två ser man ganska ofta. Det såg man ju även i noseworken ute på tävling. Så att man curlar bort hunden till något som inte alls är något bra. Nej. För varken hunden eller för föraren. Man gör den en björntjänst. Ja, precis. Jag vet att du håller på att utbilda din spaniel till vägglushund. Ja. Berätta lite om hur den utbildningen går till. Ja. Jag går privat hos Tina Krulle som har ett av Sveriges största sökföretag. Hon och hennes kollega har vägglushundar, mögelhundar och råttor söker de efter med lite olika hundar. Sen har Tina även lite utbildning i ett annat företag som är inte samma. Grunden till vägglus är ju självklart kongsöket, eftersom det är det som ligger i botten till de flesta specialsökshundar. Att man har det som när man utbildar hunden tekniskt att söka efter det. Sen när man går vidare, då ska man ju då lära hunden att bland annat hitta lössen som är ny doft för dem. Det är inget svårt att lära in en ny doft. Det som är lite trixigare, det är att man ska lära hunden att den inte ska ta döda vägglöss. Jag ska lägga upp senare när vi söker en övning där ni ser att jag tränar just på det här att vi har döda vägglöss och sen har vi kong också, och då ska de inte ta de döda utan få söka på kongen. Att vi inte söker på levande löss beror att det är lite för kallt för dem. Vi måste ju vara rädda om löss. Ja, precis. Och du har en massa löss hemma alltså. Ja.
Och du tänker att använda din Spaniel Extra till aktivt arbete? Ja, absolut. Jag jobbar ju som ekonomichef här på Vadstena Klosterhotell och även på Vadstena slott då, som är ett systerföretag, eller Visit Vadstena heter ju vårt företag som är på Vadstena slott. Så att jag ska ha som bisyssla jämte mina ekonomiuppgifter att jag ska göra, vi har aldrig haft några lust på det här hotellet och vi hoppas att jag inte kommer hitta några i framtiden heller. Men tanken är att jag ska testa ibland och gå runt i rummen och testa att det inte har kommit in. Jag ska söka av alla antikviteter som vi köper in innan de kommer in. Vi har ju även hyresfastigheter och då kan man söka igenom lägenheterna mellan hyresgäster och så vidare. Så det kommer finnas ganska gott om jobb för mig inom företaget. Och jag har ju tur att jobba på ett väldigt bra och kundvänligt företag. Härligt. Mycket hundvänliga ägare är det till företaget. Ja, du väljer rätt jobb. Ja. Var befinner vi oss nu då, Barbro? I kanontornet. I kanontornet. Ja. Berätta vad du ska göra här. Jag tänkte börja med en övning där jag ska träna extra på en av hennes utmaningar som vi pratade lite grann om förut. I hennes vägglusutbildning ska ju hon inte markera döda löss, hon ska inte markera tomma vialer som de heter, de här som man förvarar lössen i. Så vi hade, när vi började träna det här i våras, så hade hon inga problem att diskriminera bort just de döda lössen. Och det gick jättebra. Men sen för några veckor sedan så gick allt åt skogen och hon började markera alla döda löss ute i söken. En dum fråga, vill jag säga. Vad döda löss? Spelar det någon roll hur länge de har varit döda? Alltså doftar de mer ju längre? Jag kan egentligen inte svara på din fråga exakt, men jag kan ju tänka mig om vi skulle ha en lus som lever och sen dör en knall och fall, så luktar den säkert levande just då. Men tanken är ju att man ska kunna göra eftersök också efter man har sanerat. Om man har vetat att en byggnad har löss och sen så går du runt och tittar efter de har sanerat några veckor sedan, då vill man ju kolla, är de verkligen döda, är de borta? Och då gäller det att hunden inte börjar markera på de som är döda utan bara ta de levande. Jag förstår. Ja. Så här har du en gömma här uppe. Ja, jag har en gömma och här har jag ju inte levande löss för det är lite för kallt för dem här då. Så att gömman är kong här. Men jag har 3 stycken störningar. Vi har ett litet lock där som tillhör lock på en vial. Sådan som jag såg att det fanns intresse för. Det ligger en under där och sen ligger det en där. Då kommer man ju kunna se om hon förhoppningsvis inte markerar. Men man kanske kan se om hon får ett visst intresse för dem. Och förhoppningsvis bara släpper och går vidare. Sen har vi själva gömman sitter uppe på väggen där. Ja, tjejer. Vad duktig. Kom, byter vi den här med. Jag som inte vet så mycket om specialsök
fascineras ju av att hon först är på marken och sen tänker om att hon ska söka på väggen. Man vill ju gärna träna dem till att de ska få med både högt och lågt, att de gör det här själva av egen kraft. Ser man när man är ute och söker att de missar något område kan man ju faktiskt tala om för dem när de är i arbete att du ska söka här också. Men det bästa är ju att de gör det helt självständigt. Och det lär man ju hunden genom att sätta blandade gömmor både högt och lågt. På väggen, under och bakom och sådana saker. Ja, då ska vi göra ett sök till som vi gjorde nyligen uppe i fönstret, fast vi gör det här på de här statyerna. Men det är samma tanke bakom det hela. Jag har gömt döda löss och jag har en konflikt gömd. Okej. Ja! Wow! Wow! Det är ju helt. Men du, om du ska beskriva hur ett specialsöksprov ser ut generellt. Ja, till att börja med så är det prov och inte en tävling. Nej. Det är ingen konkurrens idag. Det var det i början. Vi håller ju fortfarande, det är ju inte en officiell gren än. Det kommer ju bli det, men vi håller ju på och testar ut hur ska det se ut i framtiden, så att reglerna ändrar sig efter varje domarkonferens lite grann, eller hur man ska titta på de här olika sakerna. Bara för att alla ska kunna komma in och säga så här vill vi ha det, så här, så vill man inte få med sig en massa misstag in i den första officiella perioden, utan bättre att tänka efter en gång extra och sen att det blir bra än att man är för snabb att fatta beslut då. Men om man har haft turen att komma med på ett prov så kommer du få ett PM där det står att du ska kallas till sök en viss tid. Du kanske får att du ska befinna dig på den här platsen 11:20. Och då är det bara du där. Därför har vi kunnat köra en del under pandemitiden ändå. Bara för att det ju bara varit provledare, domare och en tävlande i taget. Och när du då kommer till tävlingen så får du vänta vid din bil eller utanför oftast. Och sen kommer provledaren och hämtar dig när det är din tur. Och så kommer provledaren berätta om förutsättningarna just för det här provet. Det kan vara hur många minuter du får att söka. Om det är några andra säkerhetsaspekter man ska tänka på, att det finns någonting som man ska undvika. Om du ska söka, om du får söka löst eller om du måste ha koppel, och om det är sådana. Alla de här förutsättningarna kommer du få medan du är på väg till provområdet. Men man vet aldrig hur många gömmor det är. Nej, det vet man inte. Och sen kommer man till provområdet, och är det klass 1 så kommer du få bekräftelse på om du har hittat om det är rätt eller inte, vilket du inte kommer få i klass 2 och 3. Då kommer man bara säga noterat. Men
när du står vid områdets början så blir det utpekat hur det ser ut, vad gränserna är så att du vet vad det är som ska sökas av. Det är ju förarens uppgift, det är ju att se till att området blir täckt. Hunden ska hitta, söka av och föraren ska ansvara för att allt blir avsökt. Så så du får de här uppgifterna, vad är det du ska söka, vad som ingår. I klass 2 och 3 så kan det vara så att man säger så här, sätt din hund här för då är det funktionslydnad med. Så får man lämna hunden där och så kanske man får gå in bakom någon vägg eller någonting så man kommer ur synhåll. Och medan kanske domaren visar någonting där bakom vad som ska sökas av eller liknande. Sen får du komma tillbaks, hämta upp hunden som förhoppningsvis sitter kvar och sen kan ni börja söket. Är det stort intresse för att delta på de här proven? Ja, det är väldigt stort intresse och alla kommer ju inte med som ansöker om att eller som skickar in anmälan utan det är ju lottning som gäller. Var hittar man dem då? Man hittar proven man går in på, det finns en Facebookgrupp som heter SPK specialsök forum. Det är ju en öppen grupp så alla kan bli medlemmar där och där har de evenemang. Och trycker man då på evenemang så får du upp alla prov som finns, aktuella prov. Jag tycker själv att det är bäst att titta mobilen för då får du orten också vilket man tyvärr inte får när man tittar i datorn. Det är något konstigt där. Men så småningom ska ju det här få ett riktigt system. Men där är vi inte än. Nej. Men du skulle vilja säga att specialsök är en gren på frammarsch? Absolut. Det är jätteroligt för det är som utmaning. Det är så många saker och det är det som jag tror att jag och många med mig tycker att det här är mycket roligare än noseworken eftersom här är så många saker du måste lära dig och så många saker som du måste lära hunden för att ni ska bli bra på det här. Så det är riktigt utmanande och kul. När vi lämnar Barbro är slottet mörkt och kusligt. Det är dagen före Halloween och strax ska en spökvandring dra igång. Men nu kan vi bara säga